snart ska tomten komma. Och jag önskar ska jag. Snart så kommer tomten. Men det kommer ingen tomte i år, Josef. Det finns ingen tomte, det har vi ju pratat om. Varför finns inte tomten i år? Han fanns ju förra året. Nu är det så att du var 4 år förra året, Josef, och då fanns tomten. Men nu när du är 6 måste du förstå. Vad fan blir det? Jag var 5 förra året och då fanns tomten. Ja, nu är du snart 7 och ska börja skolan. Och som son till en framstående dataexpert kan du inte tro på tomten. Är han inte 6 år? Han ökar väl bara 1 år varje år. Ja, han är väl ingen jävla aktiekurs. Snälla farfar, svär inte inför vårt barn. Varför finns tomten när man är 5 men inte när man är 6? Det är som med din pappas pensionspengar. De finns i år men de kanske inte finns nästa år. Oj, oj, oj. De finns nog kvar. De kan inte sitta säkrare. Jaha, vad har du placerat dem i som är så säkert? I tobak, vapen, droger och prostitution. Snart kommer tomten. Det finns ingen tomte, har jag ju sagt. Du tror inte på tomten längre. Det gör jag visst. Jag ber Sigge vara tomte så vi får slut på det här tjafset. Det där hörde jag inte, mamma. Jag tror ju på tomten. Barn över 5 år får inte tro på tomten. Det är nya EU-regler. Men man får tro på EU. Tyst nu, farfar. Jag tror på tomten så mycket jag vill. Och om morbror Sigge ska vara tomte så kommer jag inte tro att det är morbror Sigge som är tomten. För jag tror mycket mer på tomten än på morbror Sigge. Men du kommer ju att känna igen morbror Sigge. Nej. Det gör du visst, för morbror Sigge kommer vara en helt värdelös tomte. För morbror Sigge är helt värdelös. Snart så kommer tomten. Är det klart, Sigge tomte, han blir jättesmickrad. Det är första gången han fått ett förtroendeuppdrag. Hörde du det nu, Josef? Snart så kommer tomten. Hej allihopa. Jag ska bara gå till pressbyrån. Och tack än en gång för förtroendet. Tack Fredrik. Tack Gunilla. Det betyder jättemycket för mig det här. Ja. Hej då lille Josef. Morbror Sigvard ska bara gå till pressbyrån och köpa schampo. Ska du tvätta håret? Man säger så, Josef. Egentligen ska han bara gå ut och byta om till jultomte. Skynda dig så kanske du hinner tillbaka innan tomten kommer. Men snälla, lille Josef. Du förstår väl att det är morbror Sigge som är tomten? Nej. Det gör du visst. Du får inte tro på tomten längre. Det är inte bra för din pappas affärer. Snart kommer tomten. Vilken hopplös unge. Vadå, han är ju troende. Det ska man ju vara på julen. Ja, här är tomten då. Okej. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är ju första gången. Premiär således. Men det är trevligt att vara här. Och jag har rest långt. Nej, ni kanske jag inte har, men det är roligt att det har gått så bra så här långt, och för mig personligen är detta en seger, liksom, inte bara för mig personligen utan för alla i min närhet. Och jag skulle be att få tacka min mamma och min pappa för att de har stöttat mig, och mina lärare i skolan för att de har uppmuntrat mig genom alla åren, och min syster och svåger Gunilla och Fredrik som trott på mig hela vägen fram hit. Tack alla. Ja, och för mig personligen är detta ett lyft, ett kliv, ett längdhopp, och ja, jag kommer nu att säga min replik, och jag hoppas att ni kommer att tycka om den. Finns det några snälla som är med barn här? God jul, Eli Högen! Vad gör ni? Vi firar jul. Tomten har just kommit. Yes!
där är du. Jag bor granne mitt emot och det är så att vi har lite maskerad. Afrika är temat det. Skitskoj. Vi sjunger julsånger på afrikanska istället. Det gör det. Små grodorna, små grodorna. Men man känner alla bilden. Så går vi runt kring en. Jo, i alla fall, nu är det så att Sörran är här och hälsar på, va? Och har med sig två riktigt tomtesugna små sketungar, va? Och vi sa att vi har ingen tomte i år, sa vi. Och i helvete gubbe, sa de bara. Så att, och jag har inga tomteprylar kvar. Men de eldar ju upp, vet du, de luktar ju huggorm efter förra året. Så nu är min fråga till dig, tomtefar. Och sina. Det ordnar sig, ska du se. Min fråga är så här då, kan du hjälpa mig? Kan du komma in och lösa för oss? Du får 100 spänn. Nej, det går nog inte. Jag är upptagen här. 200! Okej. Okay. Jag är snart tillbaka. Jag ska bara gå till Pressbyrån och köpa mera schampo. Nej, det där var ju inte tomten. Det var ju bara morbror Sigge som har klätt ut sig. Lura ett barn på julafton. Fy fan! Bra, Josef. Nu har du blivit vuxen. Det är bara så länge människan tror på tomten som människan är lycklig. Vem har sagt det? Göran Persson. Får inte jag några julklappar? Jo, det har det ordnat för länge sen. Pappa förde över sina Telia-aktier på dig. Va? Lura ett barn på julafton? Fy fan!